Happy Spooky Month allihopa. Idag så ska vi bedöma Halloween godis i dagens matdröm. Om ni undrar varför jag är lite nere i rösten så är inte jag så jätteglad just nu. Men nu ska vi bedöma Halloween godis i den här skallen i matbedömning. Nu kör vi. Alltså jag tycker den ser fin ut. Jag köpte den idag. Nu ska vi bedöma några enstaka godisbitar. Och så ska vi bedöma F till A. Och det. Oj, det ramlar ut nu. Nu ska vi se vad det här är för något. Jag tror att det är choklad. Ska vi se här. Ja, det är det. Toppen bra. Och jag älskar choklad. Så det är ju bara... Det är ju bra tecken i alla fall. Jag har den smält lite. Inte jättemycket. Och nu får jag så... Den var jättegod. Vilken fräsch Halloween choklad. Det är så gott. Och nu har vi Twister Marshmallow. Ska jag också bedöma nu. Och den här chokladen var jättegod. Jag ska bedöma allt tillsammans och se. Om det är värt ett A-betyg för det. Kolla den här Halloween-godis. Och nu tar vi det här. Oj. Det var också väldigt, väldigt god. Liksom väldigt söt. Men inte för söt. Liksom, vad ska man säga, lagom söt. Och en till. På ett sätt var den här nästan ännu godare än chokladen. Jo. Smakar som marshmallow och marshmallow godis är jättegott. Och nu det sista KitKat godiset. KitKat Mini är det också Halloween godis här. Och då kör vi sista nu. Sen säger jag vad det blir för betyg från F till A då. Ja, det har ju varit rätt så varmt nu i början av september. Jag är i början av september och det är varmt. Nu kör vi. Oj. Jo, men det här var sammanlagt allt hittills. Alltså riktigt Halloween-aktigt. Oj. Ska vi se om det här går. Allt det här tillsammans är superhalloweenigt och gott. Så jag tycker den här är förtjänat ett A-betyg. För det var väldigt... Det är gott att det är olika halloweensmaker. Så det är värt ett A-betyg för det här. Det är otroligt. Detta Halloween-godiset var jättegott. Yes. Ja, då tackar jag för en matbedömning så säger jag. Halloween gillar, Halloween kommentera och Halloween prenumerera. Sätter Halloween klockan och Halloween dela. Och så missar ni alla fortsättningen i Spooky Month 2024. Vi ses nästa video. Happy Spooky Month. Hej då.